Hej allihopa. Hej allihopa. Och välkomna. Välkomna. Välkomna hit till Duvteaterns webbinarium. Det här webbinariet har vi döpt till i det stora samarbete. Eftersom det kommer att handla mycket om samarbete. Det gör det faktiskt. Och vi befinner oss just nu på Geaderton. I alldeles i centrum av Helsingfors. Ja. Och nu är vi i festsalen utan publik. Ja, här är faktiskt ingen publik, men vi räknar med att det finns lite publik bakom kamerorna som vi försöker titta i här. Titta i, ja. Mm. Vill du berätta vem du är? Jag är Yvonne Heinz och är skådespelare på Duvteatern. Och vem är du? Jag heter Sanna Hyldén och jag är verksamhetsledare på Duvteatern. Det kan ju hända, Yvonne, att det finns någon som inte vet vad Duvteatern är för någonting. Vad ska vi berätta om Duvteatern? Duvteatern är det att vi har jobbat med Duvteatern. Vi har faktiskt jobbat i över 20 år. Över 20 år, ja. Tillsammans i Duvteatern. I Duvteatern. Sånt. En teater. En teater. Helt enkelt. En teater, ja. Och du och jag, vi har en uppgift här idag som är ganska viktig. Vi har en viktig uppgift här idag. Därför är vi här. Vi ska berätta om dagens program. Så att ni alla där, ja, var ni nu sen sitter? Och de sitter i bilen eller bussen. Om det är någon som sitter i en bil och följer med det här så måste den parkera först. Parkera bilen först. Kanske någon sitter hemma. Hemma i stolen eller i soffan. Men nu är det dags att bara slappna av. Att slappna av, ja. Och därför så är vi här så att ni kan känna er alldeles lugna, som jag har sagt. Ja. Inte stressa, nej. Nej, nu är det dags att stressa av. Men i bästa fall så, eller om vi får hoppas, så kanske ni under det här webbinariet kan få kanske någon ny tanke. Eller någon ny idé. En idé eller, ja, någon, kanske till och med lite inspiration till något framtida arbete. Framtida arbete, ja. Mm. Så vi önskar er alla hjärtligt välkomna. Välkomna. Idén till det här seminariet, den kom ju faktiskt ur en föreställning som vi har jobbat med. I det stora landskapet, ja. Och den gjorde vi, när hade vi premiär på I det stora landskapet? När var det? Kommer du ihåg? Det är nog lite mer än ett år sedan. Redan. Lite över ett år sedan, ja. Och sen när det blev den här coronan så. Det var där vi hade ju tänkt ha det här webbinariet som ett helt vanligt seminarium med massa publik. Men redan i våras. Men att på grund av den här coronan så kunde vi inte ha det. Nej. Men tur att vi fick då att vi fick det nu ordnat på det här sättet, ja. Ja, det är jättetur. För nu har ni chansen. Det som vi nu måste berätta att vi fick idén till det här seminariet inte bara utifrån vår föreställning utan utifrån det att vi, när vi gjorde den här föreställningen i det stora landskapet, så samarbetar vi ju. Vi samarbetar med tre olika instanser. Vi samarbetar med en teater. Svenska teatern, ja.
Och så samarbetar vi med två olika orkestrar. Resonari. Och Vegelius kammarstråkar. Ja. Så det var utifrån det arbete som vi gjorde då. Så vi kom på tanken att vi kanske har lärt oss någonting. Eller vi alla som har varit med om det här samarbetet kanske har lärt oss någonting. Har lärt oss något nytt liksom. Något helt nytt som vi kan dela med oss av. Dela med oss av, ja. Alldeles strax ska vi sätta igång. Alldeles strax, ja. Men Yvonne, ja. Hur är det? Om man inte hör, hur kan man följa med det här webbinariet då? Med text. Precis. Alla våra programinslag är textade på svenska. Så att man ska kunna följa med. Och hur är det med det här som vi säger nu? Det går på teckenspråk. Allt tolkas till finlandssvensk teckenspråk. Teckenspråk, ja. Av våra fina tolkar Hanna-Liisa och... Hanna-Liisa och Ellen. Som tolkar idag här. Jag tror att vi har... Nej, men Yvonne, en sak till. Vad var det nu då? Vad var det nu då? No, vi har just gått igenom hur alla kan följa med det här seminariet eller webbinariet där hemma. Men vi kan ju inte höra dem som sitter där. Hur kan vi höra dig? Hur ni än ropar så kan vi inte höra er. Fast de skulle ropa och nojsa där. Och därför så kan inte vi höra dem. Nej. Så vad ska man göra om man sitter där hemma i sin soffa och får en massa bra tankar och att dela med sig av till oss? Vad kan man göra då? Skriv. Jag har lappen i fickan nu här. Om jag har den med. Kanske jag har den. Så här ser ni. Det är sån här lapp. Så... Där på lappen är alltså en e-postadress, info@duvteatern.fi. Och de kan skriva till den adressen som är här. Ja, om ni kommer på några tankar som ni vill dela med er. Ja, de har någonting att protestera, så får de. Och om inte de protesterar, så vet ni en som gör det. Det är jag som protesterar ifrån. Ja, protester hur som helst är väldigt välkomna också till den här adressen. Nu tror jag att det är dags att gå vidare till. Skulle du kunna berätta vad vi har för program på kommande under det här webbinariet? Vad är det första programinslaget? Första programmet är den. Det blir intervjuer med Duvteaterns skådespelare. Och vilket är programinslag nummer två? Intervjuer med Svenska teaterns arbetare. Och ja. Efter det så kommer det... En föreläsning. No. Det är Riika Papunen som... Riika Papunen. Ja, som är skådespelare och forskare som håller en föreläsning. Och allra sist så har vi en diskussion. Diskussion, ja. Och där det är tre teaterchefer och en professor som diskuterar. Diskuterar, ja. Kring och, samarbete. Och före det så har vi en kaffegäst här idag med oss. Det är Kristina som är vår första kaffegäst. Som är här med oss idag. Så lite mellan varven har vi lite kaffesnack. Kaffesnack, ja. Med gäster. Med gäster. Kan du berätta vem den andra gästen är som vi kommer att träffa? Ja, det är Jaakko från Resonari-grupp. Det ser jag fram emot.
Och det ser jag klart fram emot. Ja. Men nu tror jag att vi kan gå vidare till det andra första programinslaget. Vad var det som det var, nummer ett? Det blir diskussion med Duvteaterns skådespelare. Varsågoda. Tankar och minnen från samarbetet med Svenska Teatern. Duvteaterns skådespelare berättar. Intervjuare Sanna Hullén. Jag heter Yvonne och har varit 20 år med i Duvteatern. Jag heter Karolina Karonen och jag har varit 15 år i Duvteatern. P. I. A. Pia. Vad heter du? Marin. Hur länge har du spelat teater? Länge. Yes. 20 år. Ja. Jag vet inte om det är någon Irina som var där. Hur länge har du spelat teater? Jag kommer inte ihåg det mera. Jag måste komma ihåg det. Jag tror att du har varit med i ungefär 25 år. Hur vet du det? Jag räknar. Var är jag från då? Från 1996. Jag vet inte. Ragnar heter jag. Jag har spelat teater i 8 år. Jag är Tanja och jag har spelat teater i 8 år. Det är roligt som jag är skådespelare i det här Duvteatern. Jag började 2018 började här i Duvteatern. Vem är jag? Jag heter Krytta. Eda. Låda. Ja. Godella. Ja. Vad är det bästa med teater? Publik. Scen. Ja, roll. Att spela teater, ja. Spela teater är det viktigt, ja. De tror det är det är mycket viktigare än teater, men lite fantasi kan man hitta på. Ja. Det kan man inte tröja lite med pratgubben. Att få jobba med andra Duvteaterns kaverin. Och sen ni som jobbar med oss. Som är med oss, och det tycker jag om. Jobba med kaverin och sen få jobba med er. Det är det bästa jag vet. Om du vet vad det är. Det är det bästa jag vet. Teater. Publiken. Pizza. Att vara självständig, att stå på scenen. Det är fint, ja. Där. Ojigt, ja. Ni vet att man kan hitta på en nya taket. Niin, että aikaa pitää liittää kannan. Mä kannan fantasia, mä kannan ottaa viippa pattaa. Ja helppo tekstää. Varifrån tar du dina ideer, Irina? Ja sun on suoja järna. Tätä viittää mä jää. Ja tätä nämä eivät ottaa tämä nyjä ideaa. Tätä on nyjä fantasia, että me pääsemme meillä meidän. Että meillä on mykkä tremmä pidää. Ja när jag ska på sängen så publiken får se mig på sängen. Kan du berätta om samarbete med Svenska Teatern? Vilka? Ja, där.
Ja. Ja, det. Ja, det. Ja. Yes! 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 Do. Ja, la. Is. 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 Ja. Bekanta med oss lite med duvteater skådespelare. Ja, och bekanta med svenska teater skådespelare. Att jobba samma ihop i grupp. Teater. Roligt. Det har man rum att spela. Jag blir så van med den svenska teatern att jag har blivit som en sån här plats för oss andra och också för mig som har varit med. När vi också var där på svenska teatern och jobba. I början så var det lite konstigt att få komma dit. Och få jobba där. För mig så var det helt annorlunda. Kan jag säga. Vad hände sen? Sen blev jag så van med det. Att få komma dit och jobba. Jag träffade Niklas Nielsen, träffade Niklas där, träffade Gusse och Sofia. Och alla de andra skolan som jobbar där. Alla de då, Liko Eklund och alla som jobbar där. Jag har lärt att känna den här Niklas Åkerfeldt. Så jag har nog jobbat nu sammans med Niklas. Hurdan är han som motspelare? Han är jätterolig. Jag kuskar honom på sängen. Det var ganska kiva. Det var roligt att jobba med dem teater. No, chefen var ganska glad att jobba med oss. Han var nöjd. Ta oss dit, ja. Han ville ta oss dit. Och ha lite sådär. Pröva. Ja. Det var en ny grej för honom att ta oss dit, ja. Ja. Hur tror du att det kändes för Svenska Teatern att få samarbeta med er? Kan hända att de blev kanske lite att fundera liksom på det. Hur duktiga vi kanske var. Hur bra vi var och sådär. Tycker jag. Faktiskt själv. Tror du att de var överraskade av det? Kanske lite nog. Kan jag säga. Svenska teatern hade sagt oss att de ville spela med oss. Om man jobbar tillsammans då måste man själv komma ihåg sina repliker. Då ska man inte bli nervös. Så vara stolt och modig och stå på scenen. Har du andra minnen från i det stora landskapet? Men man saknar nog hela stället. När inte vi är där mer så saknar jag det stället. Och det var roligt att vi fick jobba där och fick spela vår teater där. Kväll för kväll så hade vi full sal med publik som tyckte om oss faktiskt.
De satt bara där och njöt av det, liksom. Det var bra. Nunnorna. Trädarna. Det var trädarna. Clownerna. Ugglan. Boken. Det som var ugglan. Ugglan är den som kan lyfta upp stövar. Det är stora söka vingar. Så kan jag lyfta upp henne. Vad vill du att folk minns av i det stora landskapet? Vad sa jag? Minnen från Svenska teatern. Det kan inte någon ta bort. Det kan ingen ta ifrån. Det kan ingen ta bort från mig. Det är det som är roligt med det hela. Publiken. Jag tack. Tack så mycket. Tack. Okej. Tack. Hej igen. Hej igen. Yvonne, det var roligt att få höra om era minnen. Det var det faktiskt, ja. Och dessutom så såg man ju där bakom er i intervjuen och så såg man Erik Salvesens fina slott som var en del av vår scenografi i föreställningen. Det där slottet som vi hade där ju med. Det väckte en massa minnen hos mig. Och för mig med. Mm. Och tänk på det där nunneklostret som vi hade där. Det var en massa fin scenografi som vi hade. Jag tänkte att nunnorna var där inne och sjöng någonting där i klostret. Alldeles tyst, tyst, tyst. Okej, nu ska vi lämna våra minnen från föreställningen. Vi har nämligen faktiskt en gäst här med oss. Det är Kristina. Välkommen. Hej. Tack. Välkommen. Tack. Vi hade ju faktiskt tänkt att vi skulle ha kaffe i koppen och te i koppen. Mm. Men när det var corona så blev det ingenting. Det går liksom inte att dricka kaffe med munskydd. Nej, det går inte att dricka kaffe med munskydd på när. Nej, det är knepigt. Så ni får dricka kaffe där hemma eller där i soffan. Och sen snackar vi istället. Snackar vi istället, ja. Kristina, kan du börja med att presentera dig själv. Absolut. Varsågod. Tack. Jag heter Kristina Grönqvist. Och i det stora landskapet fungerar jag som producent för Vigelius Kammarstråkar. Och jag fungerar ju också som altviolinist sen i orkestern. Kan du berätta, vad är Vigelius Kammarstråkar? Jo, det är en stråkorkester som fungerar under Martin Vigelius institutet. Och är med i projekt och har egna konserter och så här. Och som konstnärlig ledare för orkestern fungerar Anne-Marie Åström, violinist. Och, visst sa du att du också spelar? Jo, altviolin. Altviolin ja, spelar du just. Ja, ja. Du har också fått höra Duvteaterns minnen här alldeles nyss. Har du några tankar eller idéer? Eller något minne? Något minne som på något sätt har stannat kvar? Jo. Som har stannat kvar? Många har ju stannat, alltså hela produktionen som helhet. Men
kanske inte kommer på något konkret av alla det här, men jag har en känsla. Hurdan känsla har du? Det kom det någon känsla i alla fall? Jo, redan på övningarna när vi var på teatern och det hände någonting på scenen. Nu var en scen eller någonting var på gång. Och sen när vi fick komma in med musiken och börja spela till det som hände på scenen och sätta till någonting till det. Det var, tyckte jag, helt fantastiskt. Var det intressant liksom? Absolut, och det blev liksom så man blev en del av hela berättelsen och man kunde berätta det. Vad som skulle hända liksom? Precis, ja. Ja. Och sätta till den här stämningen. Man visste inte riktigt hur man skulle ta det. Nej, men sen tyckte jag att det lyfte när det hände någonting på scenen och sen kom musiken till. Och sen det tillsammans som blev någonting. Så blev det någonting av det. Precis, ja. Just det, ja. Så den känslan, den njöt jag av otroligt mycket. Och om vi nu talar konkreta minnen så jag tror det var första genrepet när vi hade spelat igenom allt ihop. Ihop, så här, så. Just det. Så då när vi spelade de allra sista takterna. Då rann mina tårar alltså. Det var så stark den här känslan. Det var en stark känsla då liksom. Ja. Så att fast jag var mitt i det så... Så bara kom det. No, precis, ja. Ja. Jag kunde inte göra någonting åt det där. Men då hade clownerna redan satt upp sitt tält. Så vi satt ju i skymundan där. Orkestern, så det var bara orkestern. Det var så spännande va? Jo, det tyckte jag. Säkert. Ja. Säkert, ja. Yvonne och jag är ju liksom teaterfolk. Så att, det är vi faktiskt, ja. Hur är det? Är det liksom ur en musikers synvinkel? Eller ur liksom musikens? Den här, vi hade Markus Fagerudds musik i föreställningen. Är det någonting ur det perspektivet som är speciellt när man samarbetar? Som ni gjorde med liksom oss alla andra som var med. Är det något, krävs det något särskilt av en musiker eller av musiken? No. Till att börja med kan jag säga att Vigelius Kammarstråkars projekt eller konserter brukar oftast se ut som det är några övningar och sen en konsert. Så att upplägget är ju ett helt annat. Så att här var kanske det första som vi slogs av, att vi började så tidigt att öva. Och det var många övningar. Och det kanske var så att, jaha, nej men det är ju länge till premiär. Men sen när vi kom till musikövningarna, och det var ju, här kom ju teaterbiten också in. Att det är ju inte musiken. Vi ska också lära känna Resonargrupps musiker i skolan. Ni samarbetar, ni spelar tillsammans med Resonargrupp. Och då hade vi de här musikövningarna tillsammans. Och här att hitta, liksom, det är ju ett rockband och vi är en stråkklassisk grupp. Så det här att hitta gemensamma tonen där var kanske den första som vi... inte problem, men det var utmaningen vi stötte på. Men att här hade vi ju kapellmästare Emma Rauni och sen som var en nyckelperson i det samarbete och det här förmedla sen så att vi hittade den här gemenskapen där. Sen till musiken så tyckte jag det löpte på ganska bra. Sen när vi kom, det var mera att hitta varann först, skulle jag säga. Sen var det ju bara en njutning att få spela, alltså, definitivt, ja. Kan du säga ännu, när du sa att det var längre repetitionsperioden än vad ni är vana vid, hur lång var den repetitionsperioden för er? Jag skulle säga, vi hade nog träffats jag skulle säga att första övningen var i mars, så här riktiga övningen, alltså så, och då var sen premiären ju i oktober, så att visst stämmer det, ja. Sju månader. Ja.
att det var en lite längre period än vad vi är vana med. Men det var ju häftigt att uppleva, alltså också det att sätta in sig i det så grundligt. Och dessutom vara med, alltså Markus var ju med på många övningar också. Så liksom att lära känna den här musiken och pjäsen, vad det skulle komma till. Att den här musiken, hur ska vi spela den? För den ska ju faktiskt vara på scen och kommunicera med någonting som händer på scen. Att hur går det ihop? Ja. Vi tänkte ju oss att vi ordnar det här webbinariet för att kunna ta vara på de erfarenheter som just det här samarbetet har skapat. Finns det någonting som du upplever att du eller som Wegelius kammarstråkar har lärt sig eller någonting som ni kan liksom dela med er av till någon annan? Jag skulle kanske först säga ett slags tålamod. För det fick vi lära oss när vi kom in som orkester, speciellt till övningarna. När vi inte hela tiden fick spela, utan plötsligt var regissören och gjorde någonting på andra sidan scen och vi satt där och när får vi spela. En sån bit kanske kan vara bra att ha bakom öra. Men sen var alla musiker nog tagit med från det här projektet så en värme. Alltså det här att man ser varandra. Alla hälsar på varandra när man kommer till repetition, till föreställning. Vi gör det tillsammans. En sån, på något sätt också en känsla som inte direkt går att sätta i ord. Så den har vi talat om också bland musikerna efteråt. Att det liksom har satt sig kvar. Man blir ju lite nyfiken att höra om det, om ni har något, om ni har fått inspiration till några andra samarbeten. Samarbeten så. No, alltså personligen och nu också för Wegelius kammarstråkars del så nu har ju den här teaterflugan bitit oss lite. Mitt i alltihop. Ja, alltså, det är ju nog härligt att göra sånt samarbete. Så vi har faktiskt den här våren. Vi kommer att vara på Teatervirus i en föreställning och spela också. Så det är vi jätteglada över. Och det har vi ju vågat gå med i nu också. När vi lite vet vad det här teatermusiken är. Det är ju jättespännande. Det ser vi fram emot att gå och titta på och lyssna på. Härligt. När är den planerade premiären? I februari, vi ska säga nu. Vi håller våra coronafingrar i kors. Med publik, det heller. Men vad heter den teatern? Den heter Fyra dagar av närhet. Är den rolig? Eller är den? Men nu vågar jag inte säga ännu riktigt. Den är inte kanske direkt rolig. Direkt rolig, men det finns, ja, vi måste återkomma till det. Återkomma till det så, så vet vi. Ja. Tusen tack, Kristina. Tusen tack att du kunde komma hit, tack. Tack så mycket. Och nu hoppas vi att du får dricka ditt kaffe hemma efteråt. Du får kanske dricka ditt te hemma sen. Så. Ja. Du var te-drickare, så var det. Men du får dricka ditt te när du kommer hem, ja. Och vi ska gå vidare till nästa programinslag. Och det är nummer 2. Nu så blir det diskussion med Svenska teaterns arbetare. Varsågoda. Varsågoda. Erfarenheter från samarbetet med Duvteatern. Några röster från Svenska teatern. Jag heter Axel Lindell och jag jobbar som serviceansvarig på Svenska teatern. Jag är förman för de här publikvärdarna och textningsoperatörerna så att jag är där på plats och jobbar som publikvärd. Jag heter Sofia Heikkilä och jag jobbar som skådespelare på Svenska teatern. Jag spelar tvillingprinsessa Estella i Det stora landskapet och jag var alltså med och
under repperioden improvisera med du teaterskådespelarna och sen var jag med på scen och spelade den ena av två Filippinprinsessor. Olen Pirjo Heponiemi. Pirjeksi kutsutaan täällä Svenska Teatterilla. Olin täällä vastaavana pukijana. Olin ollut 20 vuotta täällä tehnyt pukijan hommia. No jag är Jonas Runeberg. Jag jobbar på scenen som scentekniker, men jag är specialiserad till pyroteknik och specialeffekter. Det är min uppgift här på teatern. Jag var med på scenen som och bärde in med skådespelarna, bärde in olika saker på scenen. Och så hade jag en clownroll som jag också var med och hjälpa och råda med. Jag hade då en roll att clownkläda på. Hur påverkades ditt jobb av samarbetet? Helt i den första repperioden när vi var på scenen och så kom det några saker från taket och det här. Och så var det Ugglan var där och så var jag bara, hej, bort därifrån! Liksom så här. Och så tittade Marina på mig så här liksom, jaha. Och då förstod jag liksom att det är viktigt att man kan inte tuska utan vi ska ta det liksom lugnt och liksom på ett lite annat sätt. Få fram det här, hur man arbetar säkert. Det här. Att inte liksom... Som brukar på scenen mycket. Nu var det ju på det sättet lite mer arbetsintensivt tycker jag. Men att jättebelönande samtidigt att man kunde få en kram också. Och sådär, så att det var jättetrevligt också. Och sen att det var faktiskt jätteväl sålt. Det kom ju rullstolar ganska mycket och folk som hade kanske specialbehov att de kom rollatorer så att man måste på det sättet planera att man visste att om det är någonting så ska vi vara beredda. Man måste komma kanske lite tidigare på jobb. Det krävdes väldigt mycket tålamod och disciplin, inte bara från de som hade ansvar för den här produktionen, det här samarbetet. Det krävdes jättemycket planeringsarbete till exempel, men också alla vi som deltog måste ge en input vad gäller tålamod och disciplin. Kyllä se varmaan sitä avarakatseisuutta entisestään niin kuin on luonut, että jos on ollut 20 vuotta talossa, niin se on aika monta tuotantoa, aika monta prokkista ja aika monta henkilöä niin kuin mennyt läpi ja minkä kanssa niin kuin opetellut tekemään töitä ja tehnyt töitä ja saanut onnistuneita lopputuloksia, niin kyllähän tämä oli niin kuin yksi siellä mukana siinä joukossa. Har samarbetet påverkat dig på något annat sätt? Det hade absolut, ja. Jag känner att jag bemöter personer med funktionsvariation som jag möter i vardagen på ett helt annat sätt nu än jag gjorde innan den här produktionen. Jag kan nästan i ärlighetens namn säga att jag förut kände en slags rädsla för hur man bemöter en person med funktionsvariation. Och numera känner jag att jag bemöter dem lika öppet och varmt som de bemöter en. No kyllähän se aina niin kuin sydäntä lämmittää, tai semmoista kiitoksen tavallaan niin kuin pukia saa työstään siinä, että tietysti kuka tahansa näyttelijä, mutta varsinkin kun on tämmöinen erikoisryhmä, niin sitten ajattelee vähän, että miten tämä homma niin kuin menee, niin sitten lopuksi ollaan siinä tilanteessa, että se näyttelijä valitsee sinut, että tulee auttamaan minua näissä asioissa, että minä haluan tehdä sinun kanssa se työtä, niin kyllä se on aina sillä lailla, että no ehkä mä oon sitten onnistunut tässä, että hän hyväksyi minut niin kuin tähän työparikseen, niin se on aina sellainen hauska kokemus. Miten se yhdessä påverkar mig? Jag tycker att det är bara helt enkelt det att jag, det här är möjligt och det var så sista grej, så fin upplevelse och produktion att och hela alla liksom eller mina kollegor också tyckte att det var jättebra och samtidigt kanske det har öppnat mina ögon också mer att kanske jag tänker på ett lite annat sätt. Teaterns magi blev ganska så här påtaglig tycker jag också under det där att det där att det är något sådär som man inte riktigt kan sådär som 1+1 blir mer än 2, att det blir en sån här stor sån här fin känsla där. Det har nu kanske ytterligare förstärkt min förkärlek för att jobba där. Just i den här produktionen i det stora landskapet så fick jag ofta bli aktsam om att inte försöka styra, kontrollera scenerna.
Det gällde både i repetitionssammanhang och sen också under föreställningarnas gång, utan mera vara där, ja, stödja så gott jag kunde, lyssna, vara öppen. Och det är ju absolut någonting man kan ta med sig, inte bara till liksom andra produktioner utan också till det dagliga livet. Vara öppen och lyssna och inte försöka ha kontroll. Vad skulle du ge för råd till någon som är intresserad av liknande samarbeten? Nej, jag skulle bara säga att liksom, framförallt att gör det och sådär, men att sådär, ur min synvinkel så att man måste planera på det sättet, just att man har tillräckligt med folk och har tillräckligt med tid och mycket tålamod och kanske, alltså i vårt fall var det till exempel på det sättet att det blev liksom sådär att folk faktiskt liksom, de frågade alltid när det var landskapet, att liksom att får jag komma på jobb då, och det var jättepositivt från vår sida att det var ju inte hemskt mycket på det extra jobban annat än det var rullstolar och sådär, men att det var ju att vi fick bara liksom njuta där av den där goda stämningen. Pukijalle antaisin, että se avoimuus, että niin, että, ja sitten sitä aikaa pitää tosiaan olla sillä itselläkin sitten, että aikaa rauhassa tutustua niihin ihmisiin ja antaa ihmisen tutustua niin kuin sinuun, ja että ole siinä paikalla. Ja sitten pikkuhiljaa niin kuin tutustuttaa, että sitten kun tulee niitä kiireitä ja niitä vaihtoja ja niitä tarpeita siellä näyttämöllä tai vaihtohuoneessa, niin sitten te olette jo tuttuja keskenään, niin sitten helpommin ottaa niin kuin, tavallaan molemmin puolin, te tiedätte miten te toimitte. Että siinä harjoitusvaiheessa kannattaa yrittää olla siellä mukana koko ajan. Että vaikka vielä tuntuu, että nyt on pitkä ja nyt ei oikein tapahdu mitään ja nyt mulla olisi muutakin tekemistä tässä, niin sitten vähän mennä sinne rupattelemaan niiden ihmisten kanssa ja tutustua molemmin puolin. Ehkä se sitten helpommin menee se työn tekeminenkin sitten, kun siihen kohtaan päästään. Joo, definitivt försök och börja med sån här projekt, för att det är faktiskt ett lite annat perspektiv också på att det är möjligt och det är liksom, det går att göra och det är jättehyva och det är liksom positivt och ger nya möjligheter också att specialskådespelare eller skådespelare med specialbehov och det här, att det är definitivt tuta och köra. Man tänkte att egentligen att vad ska det bli och snart är det premiär och sådär, och sen när man såg den där premiären så man blev helt paff, så att det var helt otroligt fint. Det som är ju jättehuvud att jag ännu också har är att filresa över att det var så sist i produktion, att det är otroligt. Och sen när man ser de här skådespelarna på scenen i slutet av tackningarna och det här, de bara liksom glänsar. Det är så huvud att se, det är liksom riktigt... No, faktiskt så var det min man som sa åt mig att, vad han nu sen har hört det vet jag inte, men att under en skådespelarkarriär så får man vara med om högst 3 sådana stora produktioner, livsomvälvande produktioner, och nu har du förbrukat 1, Sofia, sa han åt mig. Och jag är nog benägen att hålla med om det. Den här produktionen var helt unik och har ändrat mig säkert på många fler sätt än jag kan liksom sätta ord på. Inte bara liksom min egen erfarenhet av den, allt jag har lärt mig, alla nya kontakter jag har knutit, utan också i den bemärkelsen att vi behandlar ett jätteviktigt tema som nådde ut en jättestor publik, och publikens respons har varit helt ovärderlig och jättepositiv. Så att det här är nog det finaste och viktigaste jag har fått göra på scen någonsin. Hej igen! Hej igen! Roligt att ni hänger kvar där med oss. Bakom kameran, ja. Det är ju uppenbart. Att de inte har rymt därifrån. Vi hoppas att ni inte har rymt någonstans. Jag tänkte på, när jag lyssnade på Svenska Teaterns personal, så tänkte jag på att det, och på Kristina, att det är uppenbart att det, ett samarbete upplevs på jätteolika sätt beroende på vad man jobbar med eller vad man gör i en produktion. Mm. Och nu har vi ju faktiskt ännu en gäst på kommande. Jakob från
resonar i grupp. Men var är Jaakko? Var är Jaakko? Jag har inte sett. Hej, välkommen Jaakko. Tack, tack. Ja nyt me varmaan siirrytään suomen kielelle. Vi byter till finska eftersom Jaakko pratar finska. Tervetuloa Jaakko. Kiitos paljon. Ja terve sinne myöskin tuonne kotikatsomoihin YouTubeen päin. Ja täällä ollaan sitten mukana tässä seminaarissa. Kiitos. Aloittaisitko vaan ihan heti kertomalla vähän sinusta itsestäsi? No, mä oon Jaakko Akseli Lahtinen ja mä asun tuolla Ruusuhassa, tuolla kehitysvammaisten asuntolassa Vantaalla. Ja se on ihan Rekolan aluetta. Tämä Ruusuhaka on kehitysvammaisten ihmisten ryhmäkoti ja se on perustettu 2009. Ja mä asunut aika pitkään siellä sitten. Ja nyt mä oon muuttunut uuteen kämppään ja vanhasta kämpästä pois. Ja nyt meitä on 15 asukasta. Ja ohjaaja on... Kuinka paljon? 8. 8? 8 ohjaajan niin sanotusti. Taikka 7, en tiedä. Et tiedä. Mitä Jaakko teet työksesi? No mä oon tullut Resonaalissa työskentelen muusikkona ja Resonaali on erityisihmisten oppijoiden ammattikoulu, jossa me soitetaan kuvio nuoteista. Ja tämä kuvio nuotin on keksinyt tämä Kaalolo Uusitalo, kuvio nuottien isä. Ja mut on palkattu työntekijäksi 2011. 8. päivää elokuuta. Eli tänä vuonna tulee kuluneeksi noin 10 vuotta 8. elokuuta. Eli soitat siis yhtyeessä työksesi? Joo, mun bändin nimi on Resonant Group ja se on ammattiorkesteri ja bändi on perustettu vuonna 2009. Kuinka monta teitä on siinä bändissä? Meitä on 7 miestä bändissä ja sitten meitä on siis 4 ammattimuusikkoa. Marlo Palmo, Tommi Lehtimaa, Juho Lähtemäki ja sitten minä. Onko se kiva hommaa? Kyllähän se on kiva hommaa, ei siinä sitten mitään. Sä tykkäät varmasti. Kyllä mä tykkään varmasti, ilman muuta. Ja ihan hyvä juttu kuulla. Kyllä. Ja Resonaari Groupistahan 4 soittajaa oli mukana Ide Stora Landskapet-tuotannossa. Joo, kyllä me tykättiin olla siinä mukana. Ja nyt kun mä kuulin, että tämä Markus, tämä säveltäjä, rupesi säveltämään Ide Stora Landskapetin musiikalia varten, niin sitten mä rupesin harjoittelemaan yksilöitä ja muun muassa Som Lilla Baby. Niin se oli yksi esityksen biiseistä? Joo, yksi biisi ja sitten Pelle-biisi soitettiin myös. Ei Muskali Pelle, vaan se Pelle Jensson. Mitä soitat? Kiipparia, ihan piano. Ai jaa. Mitä sulle muusikkona tää yhteistyö Duvteatternin, Vegelius Kamarjousten ja Svenska Teatternin kanssa toi mukanaan? Mitä sun mielestä muusikkona kannattaa pitää mielessä, kun lähtee tällaiseen suureen yhteistyöhön? No, kyllä se on aika mukavaa tehdä yhteistyötä heidän kanssaan. Ja ilman muuta mä tykkään tästä yhteistyöstä ja lähden mukaan siihen yhteistyöhön. Tuliko haasteita vastaan jossain vaiheessa?
No joskus tuli tämmöisiä pieniä ongelmia, kun ei mennyt ääntä kuulua, kun me harjoiteltiin Svenska Teatterissa, niin yhdestä soitimesta lähti ääni kesken kaiken, mutta sitten saatiin korjattua se tilanne ja sitten päästiin jatkamaan harjoittelua. Ootko mielestäsi oppinut jotain tästä yhteistyöstä tai tästä tuotannosta? No, kyllä mä oon hyvin on oppinut. Joonas Palkeinen sanoi mulle, että älä soita väärin. Ai jaa, sillä lailla, kato. No onko sulla tulevaisuudessa, onko sulla jotain... Toiveita. Niin, suunnitelmia, jotain haaveita kenties. No jos tämä toive toteutuisi, niin voisin tehdä vaikka yhteistyötä Svenska Teatterin ja sekä Duf-teatterin kanssa ja myöskin Helsingin kaupungin teatterin kanssa yhteistyötä. Mitä me tekisimme yhdessä? Että jos hyvä tuuli käy, niin seuraava projekti olisi tuolla Helsingin kaupungin teatterissa. Suomenkielinen versio. Mikä sun rooli siinä tässä haaveprojektissa olisi? No, mä olisin kyllä jonkun musiikkikoulun johtaja. Ai sillä lailla. Kuulostaa erittäin kiinnostavalta. Yes. Tulevaisuuden projektilta. Yes. Lähdetään keskustelupöytään. Neuvottelupöytään. Yes. Ennen kuin me lopetetaan, Jaakko, haluatko lähettää jollekin terveisiä? Terveisiä. No, terveisiä Duf-teatterin ohjaajalle sekä Svenska Teatterin johtajalle ja myöskin Sophia Heikkilälle, jos katsot YouTuben suoran lähetystä, niin sulle kans televisiä. Kiitos myöskin kaikille. Ja sitten Gussa Anderssonille televisiä ja myöskin Linkkalakselle kovasti paljon televisiä. Ja ehkä me vielä Törmäilään sitten, jos tästä koronasta vielä selvitään, mutta ennen kaikkea kiitos teille. Ja Markukselle, loistavalle säveltäjälle, paljon televisiä. Ja kyllä me tässä vielä nähdään sitten, että kiitos teille. Kyllä varmasti nähdään heti, kun vaan voidaan. Voidaan, niin. Oikein paljon kiitoksia sulle, Jaakko, kun tulit tänne kertomaan sun kokemuksistasi ja ajatuksistasi. Ja me jatketaan. Vi ska fortsätta till nästa programinslag. Och nu ska vi gå vidare till programinslag nummer 3. Nu blir det en föreläsning. Vad var det där nu igen? Det är Erika Papunen som... Erika Papunen. Som håller en föreläsning. Föreläsning, ja. Varsågod. Yhteisen kuvittelun mahdollisuus. Riikka Papunen, näyttelijä ja väitöskirjatutkija, Tampereen yliopisto. Hei vaan kaikille! Mä oon Riikka Papunen, oon tamperelainen freelance-näyttelijä ja väitöskirjatutkija Tampereen yliopistossa. Mä teen taiteellista väitöstutkimusta informaatioteknologian ja viestinnän tiedekuntaan. Ja mun tutkimusaiheena on kehitysvammaisen kollegan kanssa näytteleminen. Mä oon siis tutkinut pääosin näyttelemällä mun kehitysvammaisten kollegoiden kanssa, ja tällä hetkellä mä kirjoitan mun tutkimuksen viimeistä kirjallista osiota. Tänään tässä mä kuitenkin oon puhumassa esityksestä I det stora landskapet ja sen yhteydessä teetetystä yleisökyselystä, ja niistä ajatuksista, mitä toi esitys ja noi kyselyn vastaukset on mussa näyttelijänä ja tutkijana herättänyt. I det stora landskapet on ainutlaatuinen esitys. Se sai ensi-iltansa syksyllä 2019 Svenska Teaternin suurella näyttämöllä.
Ainutlaatuisen siitä esityksestä tekee sen taustalla toimiva yhteistyö, joka yhdistää 4 tahoa Svenskanin suurelle näyttämölle. Noi tahot on Svenskanin lisäksi Duvteatern, Resonari Group ja Vegelius Kamarijouset. Ja ton yhteistyön myötä Svenskanin suurella näyttämöllä nähdään sekä ei-vammaisia että vammaisia taiteilijoita. Mikä on Suomessa vuonna 2020, kun tätä puhetta taltioidaan, hyvin poikkeuksellista? Suomalaisten taidelaitosten näyttämöt, seinät ja konserttisalit täyttyy pääosin tai ainoastaan ei-vammaisten taiteilijoiden taiteesta. Ja tällainen yhteistyö on ainutlaatuista. Ja tämä yleisökysely, joka tämän esityksen yhteydessä teetettiin, on teetetty Duvteaternin toimesta. Ja siihen vastasi 353 ihmistä. Ja mä oon saanut noi vastaukset luettavakseni ja tutustuttavakseni jonkin aikaa sitten. Mä oon suhtautunut niihin hyvin kevyellä otteella. Aineistona en lainkaan tilastollisesti tai analyyttisesti, vaan ennemminkin mun ajatusta ruokkivana ja inspiroivana lähteenä. Noissa yleisökyselyn vastauksissa tämä yhteistyö huomioitiin myös laajasti. Ja niin myös tässä mun puheenvuorossa nyt toi yhteistyö on tämän puheen keskiössä. Sitä yhteistyötä kiitettiin monessa vastauksessa ja sitä kiitettiin mun tulkinnan mukaan 2 eri tapaa. Joko yhteistyötä kiitettiin ylipäätänsä olemassaolostaan, tai sitten kiitoksen kohteeksi nimitettiin Svenskateatern tai Svenskateaternin näyttelijät. Svenskateaternia kiitettiin rohkeudesta lähteä mukaan tällaiseen produktioon. Ja Svenskateaternin näyttelijöitä, paitsi että heitä myös kiitettiin rohkeudesta, niin heitä kiitettiin myös siitä, että he ammattilaisnäyttelijöinä ovat antaneet aikansa tälle yhteistyölle. Ja että he kunnioittavat Duvteaternin näyttelijöitä, eivätkä pilkkaa heitä. Ja yksi erityinen kiitoksen kohde oli tuki, mitä Svenskateaternin näyttelijöiden oltiin tulkittu antavan Duvteaternin näyttelijöille. Tai jos kiitoksen kohteeksi ei nimetty nimenomaan Svenskateaternin näyttelijöitä, niin sitten ammattilaisnäyttelijät, jotka antoivat tukensa harrastajille, tai ei-vammaiset näyttelijät, jotka antoivat tukensa vammaisille näyttelijöille. 6 näistä vastaajista oli jopa nähnyt tämän tuen annon järjestävän näyttelijöitä näyttämöllä tällaisiin parivaljakoihin, jossa Duvteaternin näyttelijällä oli aina parinaan Svenskateaternin näyttelijä, joka tuki häntä läpi tämän esityksen ja antoi hänelle mahdollisuuden loistaa ja näytellä suurella näyttämöllä. Ja tämä on mun mielestä hyvin mielenkiintoista. Käytännössä nimittäin tällaisia parivaljakkoja ei ollut. Joitakin parivaljakkoja siellä kyllä nähtiin, mutta ei tällaisia Svenska Duvteatern-näyttelijä parivaljakkoja. Eikä se olisi ollut edes mahdollista, sillä näyttämöllä oli 3 Svenskanin näyttelijää ja 16 Duvteaternin näyttelijää. Ja silti näissä yleisökyselyn vastauksissa kävi ilmi, että paitsi että oltiin nähty tällaista parityöskentelyä, niin useammassakin vastauksessa oli todettu näkyvän tuen antoa Svenskateaternin näyttelijältä, Duvteaternin näyttelijältä, ei-vammaiselta näyttelijältä, vaan vammaiselle näyttelijälle. Ja mun on myönnettävä, että kun mä luin noi vastaukset, niin mä vähän provosoiduin. Mä provosoiduin siitä, että miten on mahdollista, että ollaan nähty se tuen anto näin yksisuuntaisena. Mutta vielä enemmän mä provosoiduin ehkä kuitenkin siitä, että on aika kipeätä tunnistaa ja tunnustaa, että tällainen aika latautunut asetelma ja binäärinen suhde ei-vammaisten ja vammaisten ihmisten välillä on olemassa. Ja että minä itse en ole siitä asetelmasta ulkopuolinen. Vaikka mä kuinka tutkin tätä aihetta,
ja näyttelen hyvin moninaisten ihmisten kanssa, niin kyllä mä aika usein tunnistan itseni ensisijaisesti tuenantajana ja yksinomaan tuenantajana ja unohdan nähdä itseni tuen saajana. Ja mä näen mun kehitysvammaiset kollegat hyvin helposti ensisijaisesti vain tuen vastaanottajina. Ja tää nyt ei sinänsä ole mikään ihme. Me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, jossa me ollaan, jossa vammaisuuteen on suhtauduttu halki historian sivujen normaalista poikkeavana ilmiönä. Ja vammaisiin ihmisiin on suhtauduttu normaalista poikkeavina epänormaaleina. Etenkin 1800-luvun loppupuolelta, kun luonnontieteet ja lääketieteet kehittyi kovaa vauhtia, normaalista tuli ihmiskäsityksen tällainen ideaali ja vertailukohta kaikelle muulle, keskiarvo. Ja sen lisäksi meidän kulttuuriin vahvasti vaikuttava kristillisjuutalainen arvomaailma on opettanut meille, ei-vammaisille, että on moraalisesti oikein tukea sitä, joka tukea tarvitsee, ja antaa apunsa sille, joka apua tarvitsee. Ja siinä ei tietysti ole itsessään mitään väärää. Tukea pitää antaa ja tukea pitää vastaanottaa. Mutta silloin, jos niin kuin tässä tapauksessa ei-vammaisen ja vammaisen ihmisen suhde määrittyy yksinomaan pelkästään sen tuenannon kautta, niin se uhkaa typistyä vain sen tuenannon kokoiseksi. Ja kaikki muu, mitä siinä suhteessa on, unohtuu tai häviää pois tai määrittyy myös sen tuenannon kautta. Ja vammaistutkimuksessa tällainen binäärinen asetelma ei-vammaisten ja vammaisten välillä on tietysti tunnistettu jo pitkään. Ja siellä on todettu tämän asetelman stigmatisoivan vammaisia ihmisiä. Mutta mä ajattelen, että se myös, no jos ei stigmatisoi, niin ainakin vahvasti määrittelee myös ei-vammaista ihmistä ja koko sitä suhdetta. Ja kyllä mä koen olevani usein jumissa tai lukossa siinä tuenantajan roolissa. 2000-luvulta eteenpäin vammaistutkimuksessa on kuitenkin noussut esiin joukko tutkijoita, jotka ovat pyrkineet kiinnittämään huomionsa juuri tähän latautuneeseen suhteeseen. Ja he ovat siirtäneet katseensa vammaisuudesta ei-vammaisuuteen ja vammaisista ihmisistä ei-vammaisiin ihmisiin ja siihen suhteeseen heidän välillä. Ja tällä tavalla pyrkineet poistamaan binääristä asetelmaa ei-vammaisten ja vammaisten välillä. Ja yksi näistä tutkijoista on Margaret Sheldrick. Ja hän muistuttaa, että aina vammaisuudesta puhuttaessa me puhutaan meistä kaikista. Ja mä lainaan häntä. Hän sanoi, että sillä niin pitkään kuin jokainen meistä on osa normatiivisten olettamusten rakentumista ja ylläpitämistä, meidän kaikkien on haastettava itsemme miettimään uudelleen suhteemme vammaisuuteen ja ei-vammaisuuteen. Ja Sheldrickin neuvo siihen, että me voitaisiin saada tästä suhteesta molempisuuntainen ja joustavampi, on se, että meidän kaikkien tulisi laajentaa meidän psykososiaalista kuvitteluamme. Meidän tulisi laajentaa meidän kuvittelua niin, että meidän kuvitteluun lähtökohtaisesti mahtuisi erilaisia ihmisiä, erilaisia ruumiin esityksiä, moninaisia ruumiin esityksiä. Ja tämä kuvittelu taas vaatii sen, että me ei voida määrittää meitä itseämme vammaisiksi tai ei-vammaisiksi, vaan meidän tulisi tunnistaa semmoinen liukuma näiden binäärien välillä. Tai me ei voida määrittää itseämme tuen antajaksi ja tuen saajaksi, vaan meidän tulisi tunnistaa, että me liuutaan näiden kahden ääripään välillä eri elämänvaiheissa eri tavoilla. Ja I det stora landskapet-esitys
sillä esityksellä on mun mielestä paljon potentiaalia siihen, että se voi laajentaa meidän yhteistä psykososiaalista kuvittelua. Ja mä ajattelen, että se operoi kolmella tasolla tämän kuvittelun laajentamisen suhteen. Ensinnäkin se, että tässä yhteistyössä on näin erilaiset tahot, näyttää meille ja työryhmälle itselleen teatterinäyttämöllä sellaisia ihmisiä yhdessä, sellaisten ihmisten yhdessäoloa, jota me ei yleensä siellä nähdä. Toisekseen ton esityksen sisällön voi nähdä kuvittelua laajentavana. Mun tulkinnan mukaan toi esitys kertoo kuningaskunnasta, joka on hyvin sääntöorientoitunut ja pitää kiinni tiukasti omaa laatimistaan laista. Kunnes siihen kuningaskuntaan syntyy ja siihen kuningasperheeseen syntyy kaksi lasta, joista toinen ei voi elää oman perheensä parissa näiden sääntöjen, tiukkojen sääntöjen ja jyrkän arvomaailman vuoksi. Ja hänet joudutaan lähettämään pois. Ja tämän kriisin myötä kuningaskunta joutuu miettimään uudelleen norminsa ja arvomaailmansa ja hyväksymään paitsi erilaisia lakeja, niin myös niiden lakien rinnalle pehmeämpää arvopohjaa, iloa ja leikkiä ja lämpöä. Eli siinä tarinassa mun mielestä näytetään meille yksi esimerkki siitä, miten yhteiskunta voi muuttua inklusiivisemmaksi ja yhdenvertaisemmaksi. Ja tämä mun mielestä, tämän todistaminen voi laajentaa meidän kuvittelua. Ja kolmanneksi sitten, koska kyseessä on teatteri ja teatteriesitys, niin me katsojat ja työryhmä itse väistämättä on leikin ja leikillisen asenteen äärellä. Tutkija Susanna Paasonen Turun yliopistosta on määritellyt, että leikki voi laittaa leikkijän identiteetin liikkeelle. Tai leikillinen asenne voi laittaa leikkijän identiteetin liikkeelle. Ja mä ajattelen sen tarkoittavan sitä, että leikki voi tavallaan puhdistaa pöytää. Kun me asetutaan leikkiin tai omaksutaan leikillinen asenne, vaikka itse leikin ulkopuolellakin, niin me voidaan päästä irti sellaisista totutuista rooleista, jotka me ollaan opittu, tai semmoisista asetelmista, jotka yhteiskunta on, joita yhteiskunta meiltä odottaa. Esimerkiksi suhteessa toisiin ihmisiin, erilaisiin ihmisiin tai itseemme. Ja kun me päästään tämmöiseen leikilliseen asenteeseen kiinni ja nähdään tilanne eri tavoin, niin me voidaan nähdä myös itsemme eri tavoin ja me voidaan nähdä meidän kanssaleikkijät eri tavoin ja silloin meidän ehkä jumiutunut identiteetti voi lähteä liikkeelle tai se voi laajentua ja joustaa. Ja kun mä katson Ide Stora Landskapet-esitystä, niin mä tulkitsen leikin liikuttavan sitä työryhmää. Ja sitten parhaimmillaan käy niin, että minä yleisössä katsojana pääsen mukaan siihen leikkiin. Ja paitsi että niiden näyttelijöiden identiteetit on lähtenyt liikkeelle, niin myös mun identiteetti voi lähteä katsomossa liikkeelle. Vaikka vain pieneksi hetkeksi. Vaikka vaan ihan semmoiseksi aavistukseksi tai helähdykseksi, kokemukseksi siitä, että nyt musta tapahtuu jotain. Niin se on tärkeää, koska sitten mä menen sieltä teatterisalista pois, bussiin, kauppaan, kotiin, seuraavana päivänä töihin ja olen vaikka suhteessa lapsiini. Ja se muutos kulkee mun mukana. Ja paitsi että se on laajentanut mun kuvittelua, niin se voi mahdollisesti laajentaa
myös mun ympärillä olevien ihmisten kuvittelua mun välityksellä. Ja kun mä tästä näkökulmasta katson noita yleisökyselyn vastauksia, niin kyllä mä tulkitsen, että tällaista kuvittelulaajenemista lienee tapahtunutkin. Eräs vastaajista vastasi näin. Ennen kaikkea mahtava tunne jostakin uudesta yhdessä olemisen muodosta ja kasvanut ymmärrys itsessäni sekä toivottavasti kaikissa muissakin katsojissa. Ja toinen vastasi näin. Eri ryhmien välinen yhteistyö tekee meistä yhden ison ryhmän, jossa hyväksymme erilaisuuden. Tästä syystä mun mielestä Ide Stora Landskapet on ainutlaatuinen esitys. Se voi parhaimmillaan laajentaa meidän kuvittelua niin, että me voidaan hyväksyä lähtökohtaisesti monia erilaisia tapoja olla ihminen. Kiitos. Hej och välkomna tillbaka igen. Hörru, de har inte rymt någonstans därifrån. De sitter kvar, hela står kvar. Hoppas det. Yvonne, Riikka nämnde, eller sa här i sin föreläsning att hon tänker sig att en publik i bästa fall kan förändras av att se på en teaterföreställning. Att publiken på något sätt med sin föreställningsförmåga eller sin fantasi kan vara med och liksom skapa föreställningen och vara del av en förändring som kommer med den. Tror du att publiken som såg i det stora landskapet, tror du att någon av dem förändrades på något sätt? Kanske lite nog. Hur tänker du? När jag berättar om mitt liv där. Vad tror du att hände med publiken när du berättar om ditt liv? Kanske att de förstod det. På kanske lite annorlunda sätt som jag kände det för mig. Svårt kändes det i alla fall för mig och berätta att de. I bästa fall kanske publiken förstod någonting. Kan hända att publiken förstod det liksom. Inte vet jag. Kanske de förstod något i alla fall av det, liksom. Och det kan ju hända att det finns folk som följer med det här webbinariet som inte har sett i det stora landskapet. Den som inte är med här på det här seminariet, som inte har sett. Så då, om det är så finns det faktiskt fortfarande möjligt att se en inspelning av föreställningen. För den ligger ännu på Yle Arenan en liten tid. Den är nu där på Yle Arenan, vet du alls? Åtminstone ett par månader till. Par månader till. Men nu närmar vi oss slutet, eller den sista programmet på det här webbinariet. Och det är jätteroligt. Och det ska bli väldigt spännande att nu få ge över ordet till Carolina och Mikaela. Varsågoda. Varsågoda. Tack Yvonne, tack Sanna. Hej på er. Det här är scenariet när det handlar om samarbete. Och nu ska vi prata om framtidens samarbete. Jag heter Carolina Karanen och jag är skådespelare i Duvteatern. Jag heter Mikaela Hassan och jag är regissör i Duvteatern. Och vi har 4 gäster med oss här. Välkomna, roligt att ni är här.
Kan ni berätta vem ni är, vad ni jobbar med? Jag heter Jakob Höglund och jag är konstnärlig ledare för Lilla Teatern, men också regissör och koreograf på Helsingfors Stadsteater och Lilla Teatern. Jag heter Merjana Hulkkonen och jag är konstnärlig ledare för Unga Teatern och jag är också skådespelare. Och jag heter Aune Kallinen och jag jobbar vid Konstuniversitetets teaterhögskolan som professor i skådespelarkonst. Jag heter Joakim Tiblin och jobbar som teaterchef på Svenska Teatern här bredvid och det där har jobbat med den här föreställningen i det stora landskapet ända sedan början. Tack. Vi har bjudit hit er idag för att ni alla fyra har ett jobb där ni kan vara med och bestämma om hurdana teaterföreställningar som görs och tillsammans med vem. Mikaela och jag har för att ställa frågor. Ja, vi ställer frågor men vi deltar inte själva i diskussionen. Men vi har en lista frågor till er här. Är ni redo? Ja. Fråga 1. Ni har fått se tre inslag. Intervjuer med Duvteaterns skådespelare. Vi intervjuar med Svenska Teaterns personal. Och en föreläsning av Riikka Papunen. Kan ni berätta vad programmet har väckt förut och tanka? Jakob, vill du börja? Det första jag tänkte på var att det var otroligt fint att se att både skådespelarna från Duvteatern och Svenska Teaterns personal, hur alla hade upplevt det här samarbetet och att det verkligen strålar ut från alla hur lyckat hela samarbetet var. Sen så tyckte jag också det var jätteintressant med de här publiksvarena som Riikka pratade om, hur publiken hade upplevt föreställningen, vad Svenska Teaterns skådespelares roll var och vad Duvteaterns skådespelares roller var på scenen. Själv måste jag bara säga att när jag såg den så tänkte jag bara på att jag tyckte att det var så alltså en otrolig närvaro på scenen som man inte alltid upplever när man går och ser på teater och att det var någonting som jag inte hade kanske sett och tyckte att var otroligt, otroligt fint i föreställningen. Merjana, vad väckte de här inslagen för tankar? De där två första, alltså Duvteaterns skådespelare och sen Svenska Teaterns personal, så jag tyckte att det var jättefint att överhuvudtaget att man liksom samlar sen igen de där minnena och lärdom som liksom det som blir kvar efter ett sånt samarbete. Det var jättefint och intressant att titta och sen samtidigt om man tänker från den sidan som hade från Svenska Teatern så var det fint att det var liksom personal från olika poster från teatern som liksom berättar om det samarbetet att egentligen att det som vi ofta ser är bara den där föreställningen och de där människorna på scenen men att det finns ett väldigt stort arbete där bakom också. Så jag tyckte att det var fint byggt ihop att det var fyra deltagare eller representanter från Svenska Teatern som berättade om det. Och så av Riikka Papunens föreläsning så jag tyckte att det var jätteintressant. Jag blev liksom lyssna på henne och blev också provocerad som hon också säger för att jag
tänker väldigt mycket om det här two-way street-tänkande överhuvudtaget, liksom vad man själv liksom tycker och känner och egentligen hur någon annan. Så att det var jätteintressant att höra på den och väckte många tankar. Ja, jag måste kanske börja med att jag hade inte chans att se den där i det stora landskapet vid Svenska Teatern, så jag såg bara inspelningen. Och den såg jag först och sen de här andra intervjuerna och föreläsningen. Och jag var helt imponerad och tänkte, liksom, eller hade den här känslan att hur teater kan verkligen vara så viktig och ha en betydelse som kan på något sätt liksom beröra mitt hjärta så djupt. Och sen stannade jag en lång stund med den där tanken från Riikka Papunens föreläsning omkring den här möjligheten om att föreställa framtiden eller föreställa världen som en bättre plats för oss alla. Jag tror att det är något som jag tar med mig från det här och hoppningsvis för mycket länge tid. Tack. Ja, hos mig väckte det också väldigt många tankar och kanske den främsta största tanken var en otrolig stolthet att få vara med om det här projektet. Och jag var ju väldigt glad att höra de här olika rösterna som på något sätt bekräftar ganska mycket samma sak. Och jag skrev upp ett citat här, det var en av Duteaterns skådespelare, nu minns jag inte vem det var, som sa det här att Svenska Teatern lärde av oss att de vill spela med oss. Och det tycker jag är ganska talande. Sen var vi kommit till Riikka Papunens föreläsning så tycker jag att den var alldeles ypperlig och konkretisera just den här problematiken som vi jobbar med kring också representation på scenen. Och det här borde ju vara en sak som för oss teaterarbetare egentligen är ganska självklar. Alltid när man väljer ett material eller någonting man vill berätta, med det menar jag att komma till den här, det som hon verbalisera kring och tankar kring det här med lekfullheten och att berätta. Jag skrev också upp lite fritt tolkat av henne så här att lekfullhet hjälper oss från att komma ifrån förutfattade meningar och attityder och därmed skapa en förändring. Och leken är oftast öppen och inkluderande och det är ju någonting som jag också har lärt mig från första början i teaterhögskolan att ha barnasinnet kvar och vara öppen och lekfull och därmed i bästa fall är man vidsynt på något sätt. Men framförallt kanske det att man är öppen och positiv mot förändring så då ger man det en chans. Tack. Fråga två. Jag spelar den här kronprinsessan Aurora i det stora landskapet. Det var helt nytt för mig att stå på scenen och samarbeta med Svenska Teaterskådisar. Jocke, hur var det för dig att samarbeta med Duvteatern? Kan du berätta om du lärde dig någonting nytt av samarbetet? Vad du tyckte att gick bra och om det är någonting som du skulle ha gjort annorlunda? Ja, tack, det var väldigt många frågor på en gång, men om vi börjar var det här någonstans börja för 4 år sedan. Jag hade just tillträtt som chef på Svenska Teatern våren 2017 och jag tror det var inte många veckor efter jag började jobba så hade vi ett möte med Duvteatern i maj. Och det var inte svårt att säga ja till det förslag som kom då som sen blev den här föreställningen. Vi är ju, Svenska Teatern är ju den svenska nationalscenen i Finland och den i vår strategi står det att vi ska ha en öppen och inkluderande repertoar. Och
jag tror inte vi behöver distribuera, tala om vad det betyder i den här kontexten. Så att jag är egentligen väldigt tacksam att få det här generösa förslaget. Sen visste vi och visste jag och visste ni på Duvteatern att vi hade mycket att göra på många plan. Allt från attityder till innehåll till ekonomi. Och vi har ju lärt oss otroligt mycket. Redan bara kring tillgänglighetsfrågor. Vi har ju byggt om teaterfastigheten. Vi har satt i skick både på såväl publiksidan som på artistsidan. Vi har ju inte haft omklädningsloger som har varit tillgängliga för skådespelare. Då i det här fallet med funktionshinder och så vidare. Så att vi har kunnat samtidigt liksom göra en uppdatering och en sån här tillgänglighetstvättning, uppdatering. Så det är en sak som... Men sen har vi ju lärt oss så... Jag kanske inte ska upprepa allt som har kommit fram. Jag delar alla de här åsikterna som vår personal säger. Men det har ju också... En teater är ju, och en stor teater som vår teater är ju väldigt... har väldigt mycket traditioner och det finns sätt som hur man jobbar som är helt reglerade också från avtalshåll och så vidare. Men vi har ju liksom fått titta på allting, hur vi jobbar, arbetstiden. Vi har varit tvungna att se hitta nya sätt att göra teater, och jag är väldigt glad för hela den resan, och jag är också väldigt stolt över hela vår personal som ändå väldigt öppenhjärtat har tagit emot det här, och vi har alla varit i lite olika situationer utanför vår egen bekvämlighetszon. Och nu så här i efterhand så tror jag att de flesta säger att hej, det här var ju helt självklart att vi skulle göra det här. Tack. No, har ni andra några frågor till Jocke? Ja, är det någonting som ni är nyfikna på att få veta om det här samarbetet? Jag är jättenyfiken på om du vill berätta lite om processen. Alltså gör man en talteaterpjäs så ser den ofta ut på ett sätt. Repetitionsperioden, man har så många repetitioner. Hur såg processen ut när ni skapade den här föreställningen? På vilket sätt skilde den sig från en vanlig pjäs? Den skilde sig på väldigt många sätt, men samtidigt sen när vi kommer till slutresultatet så landade den ändå i den där formen på det väldigt traditionsbundna sättet. Vi ger en pjäs klockan 7 med allt vad det innebär. Men vägen dit var nog annorlunda på många sätt, och jag tror att Miksu kan fylla på närmare berätta kring det här. Vi gav ju förstås ett väldigt stort ansvar åt Duvteatern, och vi ville inte heller styra det, utan det var Duvteatern som skulle få göra det på sitt sätt med de överenskomna resurser som vi hade och de skådespelare som skulle vara medverka. Men att det ska jag säga, en av de stora förändringarna så där, man bygger upp en föreställning, var att vi började ett väldigt tidigt skede med att workshoppa, och det gjordes i sjok, och Mikaela ledde ju hela det konstnärliga arbete som sen blev föreställningen, men den skrevs ju. Det var väldigt processpjäs i ordets totala bemärkelse på alla sätt. Men det var också väldigt skönt att få göra det på det sättet. Vi vet ju alla att det kan vara ganska utmanande att jobba med stora processer, och man ska inte riktigt göra dem om man inte har resurser för. Men i det här fallet så hade vi resurser, och det konstnärliga arbetet och det praktiska arbetet fick ta just den tid det skulle ta. Så att vi jobbar verkligen på produktionens villkor. Men det betydde ju det att vi måste ha tillräckligt med tid, vi behövde tillräckligt med pengar, det behövdes tillräckligt mycket assistenter, folk som stödde hela det här arbetet. Att vi hade ju nog, jag kommer inte ihåg hur många människor som har jobbat med det här projektet, men det är många. Och Duvteatern koordinerade och skötte det här och drog hela det konstnärliga arbetet på ett mycket fint sätt. Vi kan ju komma ihåg att förutom Svenska Teatern och Duvteatern så var Resonare Grupp och Vegelius Kammarstråkar, och alla bidrog med sin produktion. Mm. Så det var verkligen liksom fyra instanser som möttes. Mm.
men som och sen koordinerades hos er. Ja. Jag har kanske inga frågor, men jag vill ändå liksom säga att jag var helt imponerad av det här. Det går, eller den här diskussionen omkring vem som får representera och vem som får plats på stora scenen är så heta nu för tiden. Det är så bra att det och det var helt liksom berörande och viktigt att se att en sån resurskrävande jobb, att det fanns helt enkelt det fanns så många personer där på scenen. Där på stora scenen och det var verkligen liksom med allting, med musik, med så många skådespelare och orkester och så vidare, att allting liksom det där hade möjlighet att finnas där liksom på stora scenen i mitten av Helsingfors. Och det är ingen fråga, det är bara liksom en stort tack. Att det var jättefint att se det här, stort tack, det här med. Tack för det moden och samtidigt vill jag ju säga att det var väldigt enkelt för mig att säga ja till det här. Men klart, vi visste ju att vi har mycket att göra. Men det här projektet är ett bra exempel på när samarbetspartnerna samarbetar på rätt sätt. Men det här skulle inte ha kunnat förverkligas utan finansiärernas hjälp. Och när vi hade så många finansiärer som kom in med ganska mycket pengar. Och då får man det här och det kostar och jag är nog jättetacksam. Jag tror att vi alla vill tacka finansiärerna i ett varv här också. För att utan det så skulle vi inte kunna göra det så professionellt som vi ville. Och vi är alla professionella utövande konstnärer och teaterarbetare som vill höja nivån. Jag ville faktiskt också... Jag har ingen fråga, men ville just berömma det där att ni på teatern tog det valet, att ni ville ta så stor plats till det här som sen påverkar på allt möjligt för att när det är på stora scenen och att det tar ganska lång tid att köra från början till slut det här hela processen så att ni har kunnat ta liksom alla med och att alla i huset har varit med för att många gånger samarbeten kan vara lite sådär på sidan eller något annat men att i det här sammanhanget så att det blev så perfekt just på grund av att alla som var med och alla som har jobbat och alla som är runt omkring kunde vara med och vara inkluderad i den processen på något sätt och det syns och därför känns att det där samarbetet är riktigt en bra exempel på ett stort fint samarbete. Är det någonting, Jocke, du skulle ha gjort annorlunda nu så här med facit i hand? Nej, egentligen inte kanske. För det är nog, jag ska inte söka med ljus och lykta efter någonting som jag inte behöver hitta. Jag tror att vi har alldeles tillräckligt med liksom goda saker som vi vill gå vidare med. Och att de måste jobba med den positiva förstärkningen istället, det ger bättre resultat. Tack. Fråga 3. Nu kan vi lämna i det stora landskapet. För att prata lite mer allmänt om samarbete. Ni har alla säkert att samarbeta mycket förut. På olika sätt, i olika sammanhang, med olika grupper. Varför tycker ni att man ska samarbeta, om ni tycker det? Vad får man? Var kan man få utav det? Som konstnär, som institution, som teater, som teaterchef, som teaterprofessor. Har ni några tankar? Jag har funderat ganska mycket på det här och det har sagt som mig och jag har sagt som mig själv att jag är en samarbetande chef. Och det har liksom varit en av liksom mina målsättningar under alla de 15 år jag jobbar som teaterchef på olika teatrar. Jag började ju själv tänka så här också att behöver vi ens diskutera den där saken att varför ska vi samarbeta? Det är inte något nytt att samarbeta med. Jag tror att alla teater är ett kollektivt arbete och det bygger på gemensamma idéer
och det handlar om möten, och sen är det olika arbetsgrupper som möts och träffas och vill göra någonting tillsammans. Det är liksom en självklarhet. Det blir lite inflation på det här, att varför ska vi samarbeta? Vi gör ju ingenting annat än samarbetar. Sen är formerna olika. Och det där samarbete för mig tillför alltid något nytt, för det är ett möte, det är en dialog, det kan vara en kollision. På en teater så kan vi ta in i bästa fall sådana saker som vi inte kan göra själv. Vi delar expertis, vi breddar, det är så mångfacetterat. Jag skulle kanske även tänka på det sättet att vi finns liksom inte ensam. Att det är därför vi samarbetar, att det är helt omöjligt att finnas till eller att bli till liksom i världen utan samarbete. Och det är det sättet som vi liksom lever här. Mm. Och sen självklart, man kan liksom inte tänka ensam, man kan inte göra teater ensam. Och vi behöver varandra och vi existerar liksom inte utan varandra. Och därför kanske, det är en liten liksom filosofisk svar, men det är därför just kanske jag tänker att den där samarbeten är vad gör oss människorna med alla andra som icke-människor, liksom med växterna och djur och allting som finns, helt enkelt. Jag funderar kring det här, att det finns ju så många olika sätt att samarbeta, och det finns ju liksom att då kan resultaten vara som liksom hurdana som helst, kanske det enklaste om man tänker nu på en teater. Jag tänker nu ändå prata ut det här, som även om att det kan vara självklart, men kanske det enklaste form just att en teater samarbetar med frilansare skådespelare eller andra konstnärer inom fältet, vilket alla gör. Sen kan man samarbeta så att man tar in gästspel eller olika grupper som kanske redan har skapat någonting. Sen kan man samarbeta med en annan aktör eller flera aktörer tillsammans, så att man tillsammans börjar en process som sen leder till en serie av verkstäder eller evenemang eller en hel föreställning. Sen kan man samarbeta med olika språkgrupper, med olika grupper, liksom vad som helst. Jag har nyss börjat som konstnärlig ledare på Unga Teatern, så jag har bara suttit på den pallen enbart 4 veckor hittills. Men innan dess så har jag ledat min egen grupp, Ensemble Bullerivåg, för 10 år. Och jag har ju samarbetat jättemycket med Svenska Teatern under 3 års tid, sen med Virusteater under 3 års tid och för en fri grupp. Ett sådant samarbete är jätteviktigt. Det, liksom, det betyder att på något sätt man kommer med innehåll till en institution som sen har hela strukturen att kunna göra den så där på så sätt större att man kan mycket lättare, om det är en turnéföreställning, turnera, eller att man kan spela mycket många gånger för mycket bredare mängd av människor. Liksom. Och jag tycker att i det här fallet ett sådant samarbete tillbringar. Det är inte bara innehåll, men det skapar arbete. Den gör en bättre ekonomi, för att vanligtvis gruppen också kommer med en del av summan. Det kan på något sätt delas och så vidare. Och många gånger så det är det ny publik till den teatern som tar emot en fri grupp. Och också för den fria gruppen, så att man blir mer känd på något sätt när man får synas på ett annat nivå på något sätt. Det här var så där snabbt om olika samarbetsmöjligheter. Olika perspektiv. Jag kan bara säga hur jag har liksom tänkt som regissör angående samarbete, att på ett sätt så har jag liksom vilja fördjupa mina samarbeten som jag har börjat med och fortsätta jobba med en viss grupp av dem jag samarbetar med, men samtidigt ha
alltid när jag har gjort föreställningar så har jag alltid vilja hitta någon form av nytt samarbete i en föreställning. Och då har det nästan alltid handlat om att ett samarbete där det handlar om att någon annan har en kunskap som jag inte har och som jag är intresserad av och vill bemästra. Och det har alltid känts som att jag sätter mig liksom själv på pottan och att det är ganska skrämmande och obehagligt på ett sätt, men samtidigt är det liksom det mest spännande. Och jag har alltid känt att det är mitt sätt att inte liksom hamna in och bli bekväm i mitt yrke utan att utvecklas. Och sen så tycker jag att det alltid är så spännande att se hur vi påverkar varandra i det här samarbetet och hur det förändrar mig och hur det förändrar den andra personen, eller om det är flera, men det beror på vad det är för samarbete. Men ja. Tack. Fråga 4. Verkar vara jobbigt i samarbete? Ja, om det finns några utmaningar som samarbeten kan föra med sig. Det är inte alltid liksom bekvämt att möta en själv. Det kan vara helt obekvämt och obehagligt att i samarbete liksom krocka med ens egna mönster och gamla idéer om hur man liksom blir till, och då måste man växa och förändra och det kan kännas liksom jättekrävande, men det kanske är just en idé varför vi finns. Ja. Jag tror att man kan ju se på det här från olika perspektiv. Tittar man från ett produktionstekniskt så är det ju väldigt viktigt att man har tydliga överenskommelser hur man samarbetar, så att man har det här uppritat genom ett avtal eller hur man nu sen vill komma överens, men att för att ge samarbete det utrymme det ska få. Och det där, och sen är det förstås, ja, det är väl den faran att man inte är tillräckligt tydlig och sen blir det en kris och så vet man inte hur man ska komma ur det. Gemensamma överenskommelser tydligt. Ja, det där just har troligen med de här liksom vändningar att göra, att om man inte har diskuterats liksom i början, då kan vi chocka ganska hårt om vi har jätteolika förväntningar och hopp däromkring eller önskemål. Jag tror också att det är viktigt att man är liksom vid olika liksom parter av samarbeten, så att man på riktigt har funderat och planerat och ser att man gemensamt kan komma sen överens om det där. Och att jag tror att hur man organiserar sånt är ju väldigt viktigt, och det är just den där planeringen och att man har tid och att man öppet pratar om allt och alla ansvarsområden. Vi är lite på väg in i fråga 5. Vilka är era bästa tips för ett bra samarbete? Jag tycker kanske att våga vara öppen för varandra och se möjligheter ofta i se möjligheter och inspireras av varandra istället för att kanske vara fast i sina egna gamla sätt att jobba. Att gå in helt öppet och faktiskt ja, se möjligheterna istället för att se problemen. Jag kunde kanske tipsa om lyssnandet, att det hjälper ganska mycket att försöka lyssna verkligen och inte tänka att vi är detsamma.
att liksom se tydligt att vi är jätteolika och vi behöver lyssna med sensitiva öron varandra för att kunna samarbeta och verkligen förstå vad som händer där och vilka möjligheter som öppnas. Och till det skulle jag säga att höra en rak och tydlig dialog och en ärlig och uppriktig dialog och inte ha några dolda agendor oberoende liksom samarbetspart. Så att alla har, man har tydligt talat ut sina förväntningar och hur man diskuterar när det blir utmaningar och så vidare. Och ja, så att en total öppenhet. Allt ska fram och katten på bordet från första början. Det kanske inte alltid är så lätt, men just det där lyssnandet är ju jätteviktigt. Och sen att man liksom uppmanar sig själv på så sätt att det är ju liksom, visst är det bekvämt att ibland jobba så där bekvämt och att man vet att vissa människor alltid jobbar likadant så att det blir effektivt och nu har vi. Det är bra att man har tid och att man räknar med den tiden så att man kan, att man har just tillräckligt med tid att man börjar liksom kunna jobba det där känsliga saker tillsammans. Och den kräver just den där öppenhet och lyssnande. Och att våga stiga ut och kasta sig in för att lära sig. Är det utmanande att göra någonting sånt på en större institution? Ja, det beror på. Ja, jag upplever ju inte. Mm. Tvärtom så är vi väldigt lyckligt lottade på en större institution för vi har ganska mycket resurser. Och vi alla som jobbar där så vill ju jobba professionellt med teater med allt vad det innebär på ett liksom konstnärligt holistiskt sätt så att allt stöder det vad man vill berätta och leverera till publiken. Så då har vi också den resurserna och det där. Det är lättare att jobba många gånger när man har de resurserna. Jag har kanske en liten annan åsikt eller upplevelse där och det självklart beror på att jag jobbar själv i en stor institution som har liksom många samtidiga riktningar. Att det är inte liksom bara ett mål. Att vi jobbar inte liksom tillsammans konstnär, liksom hela konstuniversiteten. Så jag upplever ibland att det utmanande att verkligen kunna lyssna alla de här olika åsikter som finns. Att det finns alltid liksom många som är inblandade i processer och det är tidskrävande och man behöver liksom ha ganska mycket tålamod och flexibilitet också omkring sakerna. Jag upplever att det är krävande, det är också skönt. Det är en av orsaken varför jag tycker om mitt jobb så mycket. Jag är så ny på den där institutionssidan, men jag tror att det är ganska bra att jag har så mycket erfarenhet från den mindre aktörssidan. Så att jag kan sätta mig och placera mig, men jag tror att vi alla kan för att alla har varit där. Men jag har ganska färsk minne av det. Ska vi gå till fråga 6? Till sist vill vi prata om drömmar, framtid. Drömmar och framtid. Carolina, på tal om drömmar och framtid. Vad har du för framtidsdrömmar om framtida samarbeten? Jag tycker mest om första är det action. Du skulle vilja göra action? Jo. Okay. Och sen andra tycker jag musikalteater. Okej. Okay. Så vem skulle du vilja, vad skulle du vilja samarbeta? Samarbeta, man jobbar med andra skådespelare. Med andra skådespelare? Har du några andra drömmar? Andra bekanta med den här Disney on Ice. Så du skulle vilja samarbeta med Disney on Ice? Ja. Är ännu någonting? Nej, mer i alla fall. Okej, men det var ju många. Vad har du för drömmar och framtid du? Jag? Just du. Jag är ju alltid intresserad av
samarbeten över mellan olika kulturer och språk och majoritet, minoritet, alla sådana frågor är jag ju så där generellt intresserad av. Så ja, ska fundera på det. Tack för frågan. Men ja, nu fick ni höra lite vad Carolina och jag är intresserade av. Av att jobba med här i framtiden. Hur är det med er? Jag blev direkt väldigt så där imponerad av den där tanken om Disney on Ice tanken, så jag tycker att man måste nu göra en duv on ice. Jag kan vara er tränare, jag är gammal konståkare och har varit konståkningstränare också. Är du bra på att åka skridskor? Nej, jag var bara med och tittar. Ja, no, då har vi någonting att lära oss. Jag är inte heller så ett projekt. Jättebra på det. Men nu, kära panelister. Har ni också drömmar kring framtida i samarbete? Om nya former, nytänkande strukturer eller sammanhang? Eller tycker ni att det finns något, att det är något sorts samarbete som saknas på teaterfältet? Du on ice. Nu jag kan ju bara säga att när jag kom till Lilla Teatern så var jag väldigt fascinerad av själva bara teaterhuset, att Lilla Teatern är en teater i Finlands största teater som redan i sig innehåller så mycket och som faktiskt innehåller två språk. Och när jag kom dit så är det som bara otroligt intressant redan allt samarbete som är möjligt inom huset. Samarbete över språkgränserna, där finns också en egen dansgrupp och liksom, ja, samarbete inom huset. Sen så har väl alltid min dröm varit för Lilla Teatern, kanske för att jag själv liksom, jag har alltid varit ganska ointresserad av ren talteater. Och min dröm när jag kom till Lillan var att taket är teater, men in under det så ska liksom olika konstformer, olika crashar av grupper och konstnärer samsas och skapa de här föreställningarna, att renodlad teater var liksom är kanske det jag är minst intresserad av, utan just alla tänkbara samarbeten och möjligheter i föreställningen. Jag tänker att det saknas liksom mycket liksom, det kunde finnas mycket mer olika slags samarbeten, men att liksom göra någon lista går inte, eller jag kan inte göra någon sånt. Men kanske lite vad Jakob sa, jag är också själv jätteintresserad av liksom av möten mellan olika stilar och traditioner och olika liksom arbetskulturer och estetiker och allt. Och också liksom hur vi kunde skapa konstnärliga former för mångfald som liksom samexisterar på något sätt, att det behöver inte alltid vara liksom en berättelse som får plats, utan att det kunde kanske finnas många berättelser samtidigt på ett eller på ett annat sätt. Det är liksom min personlig intresse som jag tänker mycket. Jag har många drömmar och en av mina drömmar är att fortsätta samarbeta med Duvteatern. Och sen har jag en dröm som hoppeligen snart blir sann, att den här coronan skulle gå över så att vi kan, efter nu 11 månader, och det lär väl ta någon månad till, kan återgå till vårt vanliga arbete. Men det som jag upplever i alla fall, och kanske från det jobb jag har, så har jag
notera att samarbete verkligen har ökat under de här sista månaderna. Vad vi inom branschen upplever att vi verkligen är i samma båt och vi liksom nätverkar och träffas på ett helt annat sätt också över språkgränserna. Och så att jag hoppas att det för med sig mycket nya intressanta möten och vad vi liksom också ser på Teater Finland som ett, utan alls att vara homogen på det sättet i uttrycken, det är inte alls det jag säger, men, och utrymme för all diversitet, men att vi ska ha en kortare väg att möta varandra och hitta de intressanta mötena, för att det är ju ändå alla de största svagheterna ligger i vår kommunikation hela tiden, att vi inte träffas eller möts, och om vi inte har den där kommunikationen så blir det inga samarbeten. Så att det goda hoppas jag det här för med sig. Jag tänker från Unga Teaterns synvinkel är drömmar, för att Unga Teatern skapar ju teater för barn och ungdomar och samarbetar, för att vår viktigaste uppgift är ju att göra fina teaterföreställningar, men också den där delen av konstfostran. Så där går vi redan in i samarbete med skolor och lärare och barn och bland annat. Och sen, jag drömmer om sådana samarbeten att man kan på något sätt liksom inkludera dem mera in i processer. Det betyder inte att man ska vara överallt i alla föreställningar, men att man skulle också kunna skapa sådana som på något sätt är inkluderande, så att man hör ju flera röster, så att det är inte vi som låtsas någonting. Sen som jag tycker att det är ganska svårt att skapa teater för om man tänker liksom ungdomar i gymnasieålder, eftersom de är ju redan liksom, eller så minns jag att vi gick och tittade på vad som helst teaterföreställningar, att vi ville ju vara vuxna i den åldern på något sätt, men sen ändå behövs det liksom att deras röst skulle kunna höras. Så att jag tycker att just det där i stora landskapet är ett härligt samarbetsprojekt där man ser att där finns liksom att Duvteatern kommer dit och Svenska Teaterns skådespelare är tillsammans. Och jag drömmer om ett sånt arbete med ungdomar där liksom de får jobba bredvid professionella skådespelare. Och så att man skulle försöka se de här samarbetsmöjligheterna ur den synvinkel vad som ger mest tillbaka till samhället, för att det är ju därifrån att vi tar våra idéer. Jag skulle nu kommentera det här bara ännu från Svenska Teaterns del, det här samarbetet. Vi skulle aldrig ha kunnat göra det här utan Duvteatern för det första. Och i och med att Duvteatern har fått vara också den expert inom sitt specialområde också, som de har hållit på med i 20 år. Och det är tack vare Duvteatern och i den dialogen hur det har byggts upp. Och det här är liksom då, och det är ju definitivt resultatet av samarbete och av en dialog. Den här föreställningen skulle Svenska Teatern aldrig kunna göra ensam. Nu börjar. Tack för alla svar. Men nu börjar vår tid ta slut. No. Så nu är det dags att säga stort tack att ni har kommit bekanta med oss. Aune, Jocke, Jakob, Meri, Anna. Vi vill tacka för ett inspirerande samtal. Vi har sett fram emot att kanske få samarbeta med er i framtiden. Tack, hej då. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Nu är det alltså dags att avsluta det här webbinariet. Vi vill tacka panelen som är här och alla andra som har medverkat i programmet under den här eftermiddagen. Eftermiddagen, ja. Dessutom så vill vi tacka
alla som har varit med och möjliggjort föreställningen i det stora landskapet. Alla samarbetspartner, finansiärer, alla på scenen. Och alla bakom scenen. Och alla framför scenen. Alla framför scenen. Och utanför teatern. Och utanför teatern. Före vi avslutar här så vill vi också presentera teamet som har jobbat med det här webbinariet. Vi har Helena, Tom, Anina. Som är där, vill vi tacka. Sara, våra teckentolkar, Hanna-Liisa och Ellen. Vill vi också tacka, ja. Arthur och Emil Sallinen från Clutch Productions. Och de vill vi också tacka. Ett hjärtligt tack att de har fått vara här med oss. Och sist men absolut inte minst så vill vi tacka alla er. Alla er som har fått vara här. Och jobba med oss. Och alla som har suttit och tittat på det här seminariet, som har hängt med hela den här eftermiddagen. För fast inte vi har haft någon publik här, men de som har varit hemma, som har suttit där och tittat. Och jag vet inte hur det är med dig, Yvonne, men jag längtar lite efter att också få ha en vacker dag alla er som riktig närvarande publik. Och det har jag också, vad heter det där, tänkt på. Så vi ser fram emot många spännande samarbeten framledes. Tusen tack att ni var med. Och hej då. Tack och hej då.